Anzi, han står ikke mot det verken. Verkar väl på åtta ner. Tacka hit-veteranen och vinna in. Riikal kryssveden. Freddy. Kom så. Pugi. Riikal nu. Ja! Riikal nu, pati olla. Freddy. Freddy? Ja, kom här då. Yürü bakayım nereye? Kalk. Kom on. Al kıyma. Kom on. Yürü. Ja, vad är det? Han tar inte så här. Ja, det är fastare. Ja, han står fint. Ja. Jag är inte gärna för alla någon är sån. Nej, han tror också att han förstått det. Han ser ut lika mycket. Ja, han inte så tog det.